Jag sitter här och lyssnar på Malens musikgäst i telefonen, Britta Persson, som ni kommer att höra ett par låtar med. Och jag har lyssnat på Spotify, och en av dem som grundade Spotify, Daniel Ek, är vår lördagsgäst idag. Han utsågs nyligen till en av världens mest inflytelserika och lovande unga ledare av World Economic Forum. Ja, han är 30 år, Daniel Ek, och kom från Stockholmsorten Rågsved och har gjort en närmast osannolik resa sedan han bildade musikstreaming-sajten Spotify, som ju då har 24 miljoner användare runt om i världen. Jag har fått en exklusiv intervju med Daniel Ek, som idag är god för en bit över 2 miljarder kronor. Hör honom berätta om pengarna, filantropin och hans idélåda med 500 oanvända idéer. Varsågod. Välkommen till Nyhetsmorgon lördag, Daniel Ek. En av grundarna till Spotify. Tack. Är det sant att du sa vid 11 års ålder någonting om att du ska bli större än Bill Gates? Eller den skröna? Nej, det är faktiskt sant. Ja. Jag vet inte varför jag sa det. Och det var nog inte liksom... Det var ju allvarligt menat, men så här i efterhand så är det ganska pinsamt att jag sa det. Men jo, det stämmer. Jag sa det vid något tillfälle. Men jag var nog alltid så där att jag inte hade storhetsvansinne. Men jag var nog alltid att jag liksom... Jag visste att jag ville skapa saker. Jag visste att jag ville testa idéer och ta det vidare. Jag tror att liksom idag vi har ett fantastiskt klimat för det här i Sverige. Vi har otroligt bra ingenjörer. Vi har bredband som gör att vi har en av de högsta mobil 4G-penetrationerna i världen. Vi var först på det. Så det är all den här nya tekniken som gör att... Och folk här är ganska vana med ny teknik också som man kan testa idéer på. Och det är ju fantastiskt. Och det är det som jag alltid brunnit för. Det är musik. Du har utsetts till en av världens mest inflytelserika personer inom musikbranschen och så vidare, och flera tidningar och så vidare. Hur betyder det någonting? I så fall vad? Ja, nej, men det är klart att man blir smickrad. Det är ju jättesnällt och självklart otroligt smickrande att folk säger det. Men nej, jag tror inte det. Jag är fortfarande den här killen från Rågsved. Jag är fortfarande den här personen som vill vara med och bidra. Jag tycker det är mycket roligare som igår där vi tillkännagav då att Daft Punk har varit den första och snabbaste till nummer ett någonsin som vi har haft. Och det råkar vara ett av mina favoritband också, så ännu roligare att kunna ha varit med och hjälpa det hända. Tänker du på den resan någon gång då, från Rågsved till London där du bor idag delvis, eller du är värderad till massor med 100 miljoner? Alltså, tänker du på den resan du har gjort och gör? Jag tänker inte på resan för mig som individ, alltså, men jag tänker självklart på resan som Spotify har gjort, och det är ju fantastiskt. Men jag vet inte, jag kanske är lite annorlunda. Jag längtar ju till måndag, jag längtar att komma in på jobbet och jag längtar att få träffa mina medarbetare, för jag tycker att det är så otroligt kul. Jag får komma in och lära mig saker varje dag, jag får vara med och påverka hur folk konsumerar och lyssnar på musik. Vilket kanske är den viktigaste kulturformen vi har. Mm. Och att det är kultur, det tycker jag är viktigt. Musik är kultur, lika mycket det. Som en tavla eller en bok. Absolut. Så ser ju inte alla det faktiskt. Nej, men det är så jag ser det. Och jag tror väl att det som är så unikt med musik, det är ju att den är så tillgänglig. Alla älskar ju musik på ett eller annat sätt. Och då får vara med och göra det. Vi pratar ofta internt på Spotify att vårt mål är att göra din dag 10% bättre genom att ge dig just den där perfekta musiken när du vaknar, eller den där perfekta musiken när du går och tränar eller vad det nu är. Och dit har vi faktiskt fortfarande en lång väg att gå. Och det är det problemet som vi fokuserar på att lösa nu, och det är det som fortsätter att driva oss. Det är det och försöka få hela världen att lyssna på mer musik. Du har ju lyckats med någonting, eller ni på Spotify, som många mediechefer idag skulle vara beredda att hugga av sina händer för att lyckas med. Det vill säga att ta betalt för innehåll på nätet. Det är ju varenda redaktion idag blöder ju ekonomiskt. Och de har inte lyckats med det du har lyckats med. Har du några råd att ge dem?
Eller oss, jag jobbar ju också inom media. Ja, men precis. Nej, men jag tror att alldeles för mycket handlar om fokuset på att just ta betalt istället för att börja i andra änden och se så här, vad är värdet vi skulle kunna ge och vad är mervärdet vi skulle kunna ge till någon som faktiskt betalar. Jag tycker ju att liksom, om man tittar på Spotify, det som är ganska uppenbart med vår betalmodell till exempel, det är ju att det är ganska ofta ditt nät inte fungerar. Då måste vi ladda ner låtar till din telefon till exempel. Det är ganska ofta du inte vill ha reklam. Och det är de sakerna som du betalar för som konsument på Spotify. Och tänker du efter så förstår ändå konsumenten båda de här sakerna. De förstår att tekniken är inte alltid tillgänglig och därför så betalar man. Eller faktiskt, om man inte vill ha reklam så finns ju möjligheten. Så då har vi gjort det till win-win. Vill man inte ha reklam då kan man betala. Tycker man att reklam är okej då behöver man inte betala. Så om man betalar så måste man få något extra? Jag tycker det. Ja. Men det handlar också om att göra tjänsten tillräckligt bra i sig själv. Ganska många betalar bara för att de tycker så här, wow, det här är värt någonting. Och så vet man att det går massa pengar då till artister. Du, om vi pratar lite grann om personen Daniel Ek då, som vi var inne på lite tidigare då, med resan från Rågsved och så vidare. Du, alltså, du är en entreprenör och tror du att du bara kommer att syssla med Spotify? Eller finns det andra grejer som du skulle vilja göra också? Har du redan börjat tänka på andra saker som skulle kunna förbättras eller som det inte finns någon som gör idag? Nej, men som entreprenör så jag har en idélåda liksom, där jag skriver upp alla idéer som jag kan komma på. Just nu så kanske jag har 500 idéer på saker jag skulle göra om jag inte gjorde Spotify. Men jag tror ju också att det är otroligt viktigt att fokusera. En sån sak som jag tror är skillnaden mellan att vara framgångsrik och inte framgångsrik, det handlar just om att fokusera på det här grejen. Man ska ju veta att vi är fortfarande väldigt tidigt ute i den här förändringen till streaming. Det är därför vi så aggressivt fortsätter att växa nya marknader. Det är därför vi anställer hundratals människor för att göra produkten bättre. För att vi tror att det kommer att ske en enorm utveckling här nästa år egentligen och nästkommande år framöver. Så att mitt fokus är helt på Spotify. Men skulle jag inte göra Spotify så har jag en massa andra idéer som jag säkert skulle ta tag i. Men jag hoppas ju på att fortsätta kunna göra det inom paraplyet Spotify. Vad betyder pengar för dig då? Jag läste någonstans att du är god för 2,2 miljarder, en av Storbritanniens rikaste människor. Ja, jag vet inte. Det där är någonting som media gärna gillar att skriva om. Jag fokuserar inte speciellt Nej. Mycket på det. Men betyder är det pengar viktigt för dig? Nej, det som är viktigt är så här, att jag har ett hem att bo i. Jag har mat på bordet. Jag kan resa dit jag vill resa. Jag har möjlighet naturligtvis. Jag har möjlighet att göra det jag känner att jag vill göra. Men jag är på något sätt, jag drivs ju av det jag gör och det är det jag tycker är kul. Och helt ärligt, jag funderar ganska ofta på vad skulle jag göra annorlunda. Men jag gör inte så mycket annorlunda. Jag går på helt vanliga restauranger. Jag äter mycket på restaurang i och för sig. Jag hinner aldrig laga mat, så det är väl en fördel med pengar. Men annars så, nej. Ja. Varför bor du i England till exempel? Faktum är att jag bor inte i England längre. Jag bor mellan New York och Stockholm, så jag pendlar mellan New York och Stockholm. Så jag är lika mycket här nu som jag är i New York. Men jag flyttade till England därför att vi startade upp vår brittiska verksamhet där för 2009. Jag tyckte att det var så viktigt därför att musikindustrin handlar om relationer. Så jag ville sätta mig där och vara tillgänglig så att de förstod vem det var de hade att göra med. Så därför bodde jag där. Men så inga smarta ekonomiska kalkyler, skattemässigt och sådana grejer? Nej, nej. Ja, nu bor jag i Sverige som helt vanligt och har ett ställe i New York också. Så jag pendlar fram och tillbaka. Mm. Du, filantropi. Är det någonting du är intresserad av? Ja, jätte. Jag ska faktiskt till Afrika här om vad blir det, 2 veckor och bygga brunnar i Etiopien, vattenbrunnar. Det är en sån här annan grej som många inte vet om. Alltså, 1 miljard människor runt om i världen har inte tillgång till rent vatten. Och när man börjar titta då på vad det är som gör att människor dör så är det faktiskt en av de största. Det är mycket mer det än krig som påverkar. Och när man dessutom då inser att det här är ett problem som
går att lösa ekonomiskt sett. Det är inte ens jättedyrt. Det är en massa miljarder dollar. Men om man sätter i perspektiv är det ungefär var en dag av Irakkriget som USA spenderar på Irakkriget skulle kunna ge hela jordens befolkning rent vatten. Då inser man att det finns ganska mycket att göra. Och det är någonting som jag brinner för. Så du, kommer det bli mer och mer sånt? Lägger du mycket pengar på det? Eller liksom? Jag försöker göra det. Om jag inte det själv så lägger jag resor och försöker att dra med vänner och bekanta som har stora plånböcker och bara försöker få liksom folk att uppmärksamma problemet. För som jag sa, även om skulle liksom hela Sveriges befolkning skänka en hundralapp så skulle vi kunna ge 100 miljoner människor rent vatten. Det är rätt bisarrt när man tänker på det. Så det är ju en slags makt man har också då, en ekonomisk, att man faktiskt kan göra sådana saker då. Absolut. Jag tror att det är viktigt. Man ska kunna sova bra om nätterna. Och för mig så känner jag genom att ägna lite av min tid och de medel som jag ändå har och skänka till väljaren, det är ju sjukt viktigt. Men den andra delen är ju bara att jag tycker att vi gör någonting som är positivt för världen. Jag tycker att ge människor musik, det är otroligt viktigt. Jag vet att du fick en gitarr ganska tidigt, jag tror det var 4 år eller något sånt där. Och du fick en dator något år senare bara. Ja. Och du kunde aldrig bestämma vilket var som var viktigast. Nej. Är det fortfarande så eller? Ja, så är det. Jag samlar fortfarande på gitarrer. Så det är väl någonting jag kanske också spenderar lite för mycket pengar på. Så att jag har väldigt många gitarrer och spelar fortfarande väldigt mycket. Och jag tror att det är bra. Man måste hitta något så här utlopp där man inte bara sitter kanske framför en dator. Utan man måste ta tid off och göra någonting helt annat. Och någonstans är det min dröm, liksom, att kunna påverka och se till att fler människor kan leva genom att skapa fantastisk musik. I feel hazy. Why is everything black and white? I feel dizzy. Like my fucking head is full of dynamite. Jump in my Mercedes. But it isn't quite driving right. Du återkommer till det då, det här med att allting kan bli bättre nästan på något sätt. Men kan inte det skrämma dig lite också? Kan verkligen allting bli bättre? Når vi inte någon slags tak någon gång alltså hur vi lever? Jag vet eller, inte. Blir allting vad slutar i så fall? Kan verkligen allting bli bättre? Det är en jättebra fråga. Jag funderar ganska mycket på det. Men samtidigt om man tittar 100 år tillbaka i tiden. Om vi tittar på en av mina favoritserierna nu är Downton Abbey. Och min då, också. Det är en fantastisk serie. Men då är det hela tiden den här kontroversen med den här nya tekniken och det här gamla sättet att leva. Och jag menar, om man ska tro då vad de säger i den här serien så var det ju redan där. Men jösses, det här telefoni, vad ska vi ha det till? Och det här är, idag kan vi inte tänka oss att leva utanför det. Och vi har till och med portabla telefoner. Egentligen så kan man väl säga så här, redan idag säger man så här, ja men vi kommer nå något tak. Men jag vet inte, vi har sagt det genom alla århundraden och ändå har tekniken fortsatt att bli bättre. Men jag tror någonstans så det jag hoppas på det är bara att, så här, att tekniken ska möjliggöra oss att vara mer kreativa, möjliggöra oss och få tid för de saker vi egentligen bryr oss om. Jag menar för 100-200 år sedan så var vi tvungna att jobba 12, 14, 15 timmar om dagen, 7 dagar i veckan. För det fanns ingen annan möjlighet. Och idag så pratar man om liksom 40 timmars veckor, går ner till 30 timmars veckor. Och folk pratar om halvtid och vad det nu må vara för någonting. Men någonstans då så ser jag det som att så här, vi har ju möjligheten nu att vara ännu mer kreativa än vad vi någonsin har varit genom historien. Och det finns möjligheten nu att konsumera information runt om i hela världen. Jag har ju inte pluggat, men jag läser ju på Harvard och alla de här universiteten för de lägger ju upp sina föreläsningar gratis. Och det är fantastiskt rikt att bara kunna komma åt all den här kunskapen. Man lär sig. Men funderade du så här när du var liten alltså också, att allting hela tiden kunde bli bättre? Att du sökte lösningar även alltså långt innan Spotify då? Men alltså, har du alltid varit en nyfiken person som har liksom, om det så var att tälja en pinne på ett bättre sätt? Nej, men jag har nog alltid varit så att lite skruva på allting och försökt få det och liksom, nej men det här kan man nog göra bättre. Och du frågar mig, men är du inte nöjd liksom? Jo, det är klart att man är det, men sen så inser man ju fortfarande, jag ser ju vad framtiden är. Jag ser ju att det här går ju att göra i ännu fler länder. Det här går ju att få ännu mer människor att konsumera musik. Och jag tror ju verkligen att vi kommer att ta Spotify till att göra din dag 10% bättre. Och når vi det,
ja, då får jag väl komma på något nytt att göra. Men jag tror att det kommer ta. Du, alla våra lördagsgäster, huvudgäster, får ju uppdraget att ge en spellista. Ja. Och det ska du också få. Ja, härligt. Antal utmaningar där. Absolut, det gör vi. Trevligt att träffas, Daniel. Trevligt att träffas, tack.